Hej, det är torsdag 20 juni 2024. Glad midsommar. Torsdag kväll nu. Jag kollar på matchen Sverige-England. Fotbollsserien, det är halvtid 1-1. Jättebra match. Vilket skott gjorde dansken. Mål på 28 meters håll. Vilket skott. Stolp in. Jo, och innan var det ett häftigt mål också från Englands sida. Snodde bollen, kom springande bakifrån, snodde bollen och några passen sen så var det mål. Jo, det jag mest gör den här videon för, det är för att jag sa en film här att jag tycker så dåligt den här reklam från apotek där de sitter i bilen och jag, på olika sätt sitter man inte i bilen i bak utan bälte. Men nu såg han har faktiskt bälte på sig. Såg precis nyss den reklamen. Så det var ju bra. Jag hade missat det. Han har bälte på sig. Alltså. Ja, trevlig midsommar allihopa. Klockan är 18.55 ungefär. Och jag ska bjuda upp den klockan om någon timmar så har jag tänkt. Jag bjuder upp den 10, 20 och 30 varje månad. Utan februari förstås så blir 10, 20 och sista. Och idag är 20. Jätteskönt leder ute. Fläktet så att säga. Jag sa till Mariella också innan att Danmark, jag tror de började 20 matcher så jag missade 12 minuter faktiskt på början på matchen. 18-12 stod jag på matcherna. Och jag sa att jag räknar England som stora inom fotboll. Eller England stora, det är självklart. Jag räknar Danmark som stora inom fotboll. Större, mycket historiskt sett räknar Danmark som större än Sverige. Sverige tycker jag är inte så värst, som inte ens med EM nu. Och England är ju fotbollstans. Men räknar Danmark så att har han visat också. Första halvleken, det var jättebra. Ska dricka kaffe? Hej då!